seni böyle semine gren bos ve de iskinden yuunil kastal 2000. Ota klasi enne. Ja siis Eesti ja siis ta kannab. Ja siis? Ta kannab. Nej, nej. Stå still här, det kan vi säga. Jag må leva, jag må leva. Jag må leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva, jag viska hon leva. Jag viska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leva för Laine. Hon leva. Hurra! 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 Da ela god, da ela god, da ela god, da ela god. Ja, den är kort, da ela god, da ela god, da ela god. Ja, kolmas kort, da ela god, da ela god, da ela god. Ja tema on se öitsegu, se öitsegu, se öitsegu. Ja tuhat korta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja klasit kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja klasit kokku. Kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Siit kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja alla for skola! Ja klasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Klasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja klasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja klasid kokku kõlagu, need kõlagu. Det ska du få sen. Ja. Hörlurarna till mig. Roligt att ni kom förresten. Om vi försöker vara lite fel i morgon. En sax för den. En sax. Då börjar det. Jo, kan du hämta något? Grattis på födelsedagen. Jaha. Vårt hem gjorde att du klarar det. Från vik. Vad var det? Och. Ja, det jag önskar mig så hett. Vad är det? Är det en ja, en fantastisk. Baden-Baden-stol.
Aha. Ja, en, den där är inte för dig. Nej. Nu kan jag ligga och steka mig. Här står det, nu firas du än en gång. I affären. Tack, superbra. Tack. Jag kan inte bara ge ett kuvert, det skulle vara så uppenbart. Jättekul. Nej, så länge går det bra. Jo, du ska få fylla. Nej. Spanien har det, det vet jag. Sen var det på... Det här kommer på köpas. Det var jättesökt. Spanien hade ben. Det är också två som är med. Två lagar med. Alla vet Mats, Lillemor, Juliana och Bengt. Du förstår hur du öppnar det. Åh, tack. Det här vill jag helst gärna ha. Det är bara det. Jag tror att Annika var osäker när du hade fått det. Jättebra. Nu pratar vi om det. Tack. Ja, men gud, det var ju bara... Ja, jag har inte fått det. Jag är jättetacksam, verkligen. Ja, hoppas. Jag har sagt min tid. Jag har lina. Oj, oj. Oj då. Det är nog inte. Det går att tänka på här. Men du har använt de här filmerna du köpte i Fysien i Gamla stan. Ja, de var ju jättefint. Men det kan du ha utan att få. Och får jag en helt annan så får jag en kria lite. Tack så mycket. En löneglidning. Ja, det har du redan sagt. Du borde byta upp det. Den här videokameran är urgammal.
Den är jättebra. Du skulle skaffa den digital, tycker jag. Med lite upplösning. Just det. Det blåser i din mick då. Det blåser som 17. Det är... Jag ser det. Hej Janine. Hej Janine. Då har Meta Röv, Christian och Janine pratat med oss. Får inte Janine vara med? Vad gör hunden? Vad gör lilla hunden? Hej Janine! Hej Janine! Anina vill ju också vara med. Hur var Anina dagar? Hon kommer själv. Hej Anina. Hon kommer inte. Jo, kom då. Kom, nu kommer hon. Vad gör du? Nej, nej, försiktigt. Christian, försiktigt. Jag vet ingen fara, den där kan inte. Hej Christian, titta hit. Kan man knypa sådär? Ja, sådär kan man knypa. Kan du knypa? Måste jag knypa sådär? Ja. Thank you.
Jonil, hasta kaks tuhat reisare. Kristen ja Ninet vaatamas koos Lainega. Ska grodorna bada? Ja. Alla djuren badar. Det är blött ju. Nej. Blir det inte? Det här går poppis. Mm. Här nere går. Ja. Här nere sitter här. Oj, oj, oj. Ta gulnappen. Ja. Och Christian han. Får jag se vilka djur badar det? Alla djuren badar. Jag på lite också. Jag går shout over. Så umbesen. Det är inte botten satt televisionen. Ja, så har ni visat alla så prisman. Ja, men det står ni vet ju. Om vi står på. Då har ni sett det kan tas ju lov. Nej, oan det fixat. När det ses i televisionen ostetti pigge viimase på kamera tekniken. Det är en kamera också 4 miljoner till Sverige. Kamera så gott. Ja. Ja, me jõttasime, et jälga laite. Väga tubli. Väga maitsev see kooli. Oli maitsev. Tal on Prisma, mis jaotab pilt tuleb sisse objektiivist läbi. Jaotab kohe kolmeks selle. Kohe punanes inimene roheli. Räägi juttu, Annes. Kes on kohe? See ei lähe. Mis sa teed seal pärast? Mängid sa kommidega või? Kas neid saab pärast süüa ka veel või? Ja, need on sellised imelikud legokommid nagu. Arvad, et need on vaiba külge ka või? Vaiba külge nad ei jää. Nad ei tohi plekkine jätta, siis ma saan pahaseks, aga muidu ei ole midagi. Kahenu kolmandal juuni aastal 2000. Jaani laupäev. Jaani päeva pühitsimine tünnas. Ja siis tantsiti ja... Iga aasta siin käin tavalt. See on nagu pühitsimust. Ma ei tea, kui kaua. Me hakkasime siin käinud kuskil 80 alguses. Rahva tantsab. Ei vii kööki. Kööki või? Jah, paneme või. Thank you.
Hur smakar kakorna då?
Henke får vara lite närmare än dig. Men Henke, stod här. Henke brukar stå närmast, för han går upp poängen. Henke, stod här, Alex. Ja, den fastnar lättare på den här sidan. Den fastnar lättare på den här sidan. Är det inte mer i den där vi lyfter med? Tre. Din nästa ring. Alex, gå ifrån. Du får stå var du vill. Nej! Ja, sex, vad bra. Vad bra, Henke. Sluta, mamma! Hej, stå inte framför. Vad bra. 6, 9, 15. 15, 1. Stå bakom dig. Vänta, ja. Pojkarna får stå framför, Emily. Där, stå bakom. 3. Hör du, Henrik? Det är livsfarligt. Vänta nu. Hej. Men då. Då förlorade vi inte det där. Hinna har ingen betydelse vad de vill. Det är kungkanten som möjligt så lättare för er också. Men inte den kungen. Missar man plan så... Nej, det får jag halva. Men vad händer då? Då var det speciellt nu. Annine, hej på dig. Hej Christian. Hej Christian. Annine. Hej Annine. Hej Annine. Annine. Vill inte. Annine, vinka. Vinka. Oj oj oj, Annine vinkar. Hej Annine. Den här paddlar man ju inte. Så.
Jaha. Och kan du öppna dörren till duschen så ska se vad man på. Jag måste ta och titta. Hänga den i taket sen då? Här. Va? När man duschar. Men det är inte så att man hänger upp den i taket när man står under. Nej. Ja. Jag måste åka till Sebesåg imorgon bitti och hämta mina dragstänger, va? Okej. Okay. Så är det kanske inte här till sju precis. Nej, nej. Var är Sebesåg? Va? Var är det? I Oxberga, där jag bor. Ja, ja. Vatten från ena till andra sidan av båten. Och då kan du vrida båten alltså. Ja. Så du kan styra in det väldigt noggrant när du går in här i hamn. Ja. Sån så... Då ska det gå bra. Mm. Ja. Kymmenen juulilta 2000 nainen Charlesi uusi maja. Juulil. 2000 poistega sku klostri poolsale taga paadiga väljas. Vihm on sadanud iga päev peaaegu, aga täna on ilus ilm. Vad kallt! Mycket kallt! Om man fryser om man då kommer ju sig. Nej, det är så kallt. Jag tar ner, jag står här nere. Oj, hjälp, det var kallt. Det är jättekallt. Hej, titta hit. På två. Titta på farmor. Var är nästa steg? Jag provar ju där, alltså. Det är dig. Det var kallt. Kom in då. Ska du doppa det? Jag har doppat mig, kolla. Ja, kom in då. Farmor, kolla då. Kom in då. Kolla. Han är där det säger sig att robba och drock. Ställer mig på den längst ner. Gör det då. Ja. Är du längst ner nu? Ja. Okej, det var duktigt. Torka fötterna när ni kommer in. Det tror jag, Henke. Jag ska bara torka mig. På hälarna. Jag står här och kollar. Håll i ordentligt. Håll i ordentligt, tänker jag. Nej, ni kan inte vara två där. Vem lyfte ut? De här slänger jag. Vadå? Yes, there is.
Sverige? Mm. Lägg en chans i vår bros. Ja. Är det där? Ryssland. Jo, det är Ryssland. Jag har massor med Ryssland som sitter och... Aftal Gaxbad. Jaha. Som, de har jättestora ryska. Jaha. Gamla ryska som... Nej, nej. Ja. Det var, jag måste bara säga en som kommer ihåg. Det var Olle Höglund. Okej. Okay. Hans kompisar. Vill du ha med? Mm. Ja. Ville de hyra tidigare? In, in. Kahe kümne esimesel juulil aastal 2000 Liia ja Petteri luksus laeval. Ja, man vill ta bara alltså. Ja. Det har ni fått bordet också? Ja, det är ett nytt bord. Ska, vill du ska ta den? Nej, vänta, vi kör ut det. Vadå? Här har ni. Ska man sätta i den här? Vänta, var ska man sätta i den? Var ska man sätta i den här pipan? Ni kan hålla tyst nu lite. Så. Det ser ut som att present i gruppen i bönna. Jag skulle koppla på vattenkran. Vilken champagne du? Hej då vårt hus. Hej då vårt hus. Hej då. Det var så kan jag se sin via också. Via. Jag är inte jundmingen i mäga. Det är så att jag är men det är väl för att hon är så tung också? Ja, men tänk på att själva motorn att den inte vibrerar mer och... Nej. Det finns ju inga, det är helt elektroniskt nu. Så det finns ju... Det är relativt nytt. För våran dunsar ju i ordentligt. Ja. Du har aldrig åkt med våran, va? Jo. Lägga till där inne. Ja, det blir lite rojigt i huvudet med gamla ställa dem. Med vårt huvudkontoret i London att det måste bli lite ny ekonomi på det. Fattar gå nu. Ja, det var jättebra. Var någonstans gick ni? Vi åkte till Hondas nu så gick vi bara in där. Fick det gungan? Fixade de trångt. Var fjällvandringen sen? Ja, så går man upp där. Istrid. Vad är det jag missade? Det var din ingelese, det var din remonte. Aga et tema alguses oli ikkagi niimoodi kaks tahtja. Jaa, jaa, mina ei ole midagi. Et saab kahe kaks tahtja, et vaata soo juks. Jaa. Ja aktrõhka poot on tõva. Ei tea mitte.
Ja meil on ka kodus terve ukse jägu selline, sellist seina. Me ka saagisime ukse augu sisse. Ja siin on natuke siin nii nagu, siit nii. Och sen kommer en ny flottan i morgon. Marcus har köpt en båt som han kommer ut med i morgon. En gammal träbåt som han tyckte var kul. Ja, försiktigt Christian. Försiktigt. Ska jag sitta här? Sitt här. Vill du titta på Christian? Det är inget bra. Det är inget bra. Då åker vi inte. Ja, men då åker vi. Ja. Jag vill hoppa. Har ni inte kärat den? Ja, jag har kärat. Jag håller på i 3 dagar med den. Jaha. Kärat den. Jag har haft på 3 liter kära och massa terpentin och linolja och allt möjligt. Jag läcker mellan line. Det läcker mellan borden. Hej då. Knappt 2 meter. Så att det går väl att dyka, men man får lite försiktigt. Det kan en stor båt gå där borta, Rupita. Ser du? Ser du? Stor båt där borta. Marksons båt. Den kanten som finns där. Samma sätt. Där var det bossen, nu ska den tas bort. Muddras. Så muddrar hela. Lisi! Me 4. juulil aastal 2000 Askvegenil uued lendurid siin oma enda konstrueeritud lennukidega. Praegu toimub just lennukide kokku monteerimine. No, mis sa või? Thank you.
Kan gå, ja. Finally. Neljandal augustil aastal 2000 Henke harjutab kõpi võistluseks. Papa, see ei teinud tülkasta. Tome. Tõfa ma kongen, tõfa luura mamma. Ja, precis. Den formen på själva trädet. Man har den i... Två, tre, så. Två, tre, eller? Och så den här smala filen kan man luta på den. Men den kan du hålla. Okej. Okay. Nej. Vi får träna för pappa är helt proffs. Nej. Ja. Jo. Nej. Det är Alex och jag som är proffs. Nej. Sluta. Kom inte fuska. Kom nu. Nej, mat. Kom nu, gärna. Spela in. Nej, farmor hörde inte. Ja, men inte. Jag hörde inte. Jag hörde dåligt. Alex, farmor hörde inte det. Jag hörde inte det, så jag lagade inte vi, dåligt. Vi äter. Vi äter. Vill du ha... Ska du ta med... Hörru, grabbar. Lyssna på pappa, men håll i med handen. Är det kul där framme? Det är on, visst det betyder. Kuuendal augusti. Aastal 2000 Aurulaeva silla juures Heino poistega Emili töötab täna. Här kommer Henrik bakom och pappa går där. Alex, titta hit. Henke, putta på Alex så får vi se honom. Nej. Titta hit. Thank you.
Annars ta bort, ta på flytvästen då. Då får det gå. Henke, du har inte flytväst. Måste vi ha flytväst nu när vi går på båten? När vi går på kanten. Här är det djupt. Det är stora båten som går in. Øksadeiskemundal augustil 2000. Viie Petterit, Kristjan ja Niinega välja sõitmas. Selle uuest sadamast. Lunch vid pricken, mitt i Kanholms fjärde. Ja, anka vid pricken. Ja. Var det gott? Vad har jag fått? Du har fått det bästa som finns. Det är räkor. Hej Anine. Anine. Hej. Klappa händerna. Hey. Klappa händerna. Jag är bra gud. Ja, älskling. Ja. Och vinka. Och så vinka. Och vinka. Hej då. Hej då. Smäll, smäll. Anna. Vem är Tommy? Det var märkare. Design. Nej, jag ska bara reda dig. Nej, jag ska bara... Jag har den. Ja. Pappa har den.
som. Filma mig också, Petter, så ser det ut som jag också är med på filmen. Oj! Alltså, då var i början var vi nästan var vartannat år. Mm. 76 då åkte vi till Kasten, då vi fastnade där i sanden, va? Kom inte iväg, det blåste, det var kallt, det var 20 augusti. Jag har batteriet också, men jag har två ytterligare, jag har tre batterier. På den här är det litiumbatterier. Jag tycker... Och de som vill alltid garantera att sol och stilla, de går ju långt in. Som den där, du ser den där motorbåten där inne. Mm. Vi kommer nästa segelbåt. Så mycket. Det är såna här som... Just nu. För de tar en dag. En dag och sillet? Ja, en dag och sillet. De åker långt upp där. Ja, det är det jag säger. Att de har inget. De tar inga. Har du kommit på Nina? Nej, jag har inte det. Hon håller på att ta videokameran just nu. Vad gör du nu då? Kan resa sig själv? Ja, visst kan du det.